Hej på allesammans och varmt välkomna tillbaka till min kanal. Jag och Lisa har fått väldigt mycket förfrågningar om när nästa problemlösning kommer. Och det är helt enkelt det som vi tänkte ta tag i den här videon. Så det första mejlet som vi har fått är från en 12-årig tjej som skriver att hon väger mellan 57-60 kilo. Hon säger att hon inte är jättetjock men hon är ganska bred och hon har väldigt svårt att visa sig i bikini för sina klasskamrater när de ska simma i badhus och sånt där. Och hon vill helt enkelt veta, alltså hon behöver lite hjälp med vad hon ska göra och ja, vi får se hur bra vi kan hjälpa henne med det. Ja. Hon är alltså rädd att de ska reta henne. Och säga liksom elaka saker mot henne. Och då på grund av hennes vikt. Alltså jag känner ändå att så länge du är nöjd med dig själv och hur du ser ut så det blir fel, men sluta jämföra dig med vad alla andra, hur de ser ut och hur de och hur omvärlden ser på dig. För att jag vet alltså, det har även du och jag gjort många gånger, att man kanske jämför sig med någon man ser på stan, eller okej, hon är mycket snyggare än vad jag är, eller han ser mycket bättre ut än min, alltså sådana saker. Och det, man kan inte gå och tänka på det hela tiden, för då det blir knas i huvudet. Så jag känner att försök att få upp ett självförtroende och försök att inse att alla är unika och speciella precis som man är. Hitta de här små grejerna som gör dig till dig. Att som om jag själv, eller som jag känner mitt självförtroende lackar lite, så brukar jag alltid fråga Matilda eller säga någonting till henne, och då brukar hon alltid säga någonting som hon tycker är bra eller fint, och sen så fokuserar jag på det. Så något som jag tycker är viktigt här i dagens samhälle, eller överlag, är ju fina komplimanger. Jag menar, alltså det är inte så ofta man lägger fokus på att faktiskt ge varandra fina komplimanger. Och det behöver inte vara någon liksom jättekomplimang, det kan räcka med en liten komplimang. Om någon har någon ny tröja eller gjort ny frisyr, vad som helst, liksom, säg det till den istället för att bara kanske tänka det själv. För det tar liksom 3 sekunder, åh vad fin tröja du har på dig idag, du passar verkligen den. Det tar liksom 3 sekunder att säga, och den människan du säger det till kan bli hur glad som helst över den komplimangen. Kan göra hela hans dag. Ja, det var precis vad jag tänkte säga. Så försök ge varandra komplimanger mer och mer, för att ja, det hjälper. Alltså det kan få upp ett självförtroende och göra en hel dag, som Lisa säger. Yes, tar vi nästa. Okej, det handlar i alla fall om en 15-årig tjej som går till läkaren ungefär en gång per år. Och de kollar upp längd och vikt. Och hon säger att hon inte har gått upp i vikt på ett år. Och läkaren har blivit orolig för om hon bantade. Och det har hon inte gjort. Hon har snarare lite svårare att gå upp i vikt. Men hon beskriver sig själv som smal. Och att hon tycker att hon är fin precis som hon är. Vilket är jättebra, det hon skriver där. Hon skriver att hon är kort för sin ålder, 1,54. Och sen skriver hon något jättebra här. Hon skriver nämligen så här, om jag läser rakt av: vikten skriver jag inte ut eftersom det lätt kan gå fel för många som börjar jämföra sig. Och det tyckte jag var jättebra, för det var precis det vi tog upp i förra mejlet. Och det hon skrivit är att hon har väldigt problem med mat, att hon är kräsen. Och är det någon maträtt som hon inte gillar så hoppar hon över den. Och det leder till, ja, hon hoppar över lunch i skolan ganska så ofta. Och det vi kan, alltså, ge tips och råd är att ta med dig någonting i, vet du, till skolan, ett äpple, knäckebröd, vad som helst, i alla fall få i dig någonting. Så du inte går hungrig hela dagen, för det är bättre att äta något litet än att hoppa över och inte äta någonting alls. Och sen när du kommer hem kanske äta något mer, eller så kanske din mamma har gjort i matlåda eller någonting som gör att du kan äta. Absolut. Alltså jag har ju själv haft just det här problemet med att inte riktigt kunna gå upp i vikt. När jag var mindre så var jag väldigt, väldigt smal. Och det var likadant där, jag mådde väldigt bra liksom. Det var inget att jag inte mådde bra över det. Men jag tror det ändrades när jag kom in i puberteten faktiskt och liksom blev kvinna, eller vad man säger. Det var då jag liksom började. Men det är oftast då alla de här grejerna lägger sig på rätt ställe, om man ska säga så. Ja. Så det var ju, kroppen mognar ju, och då blir det ju därmed att den ändras. Så
går det så håll ut så mycket som möjligt. Men som sagt, sluta aldrig äta, för det är, försök oftast fira någonting även om det kanske inte är någonting du gillar. Och jag tycker det är jättebra att du faktiskt är nöjd med liksom hur du är och hur du ser ut. Alltså det är skitbra, för det ska du verkligen vara. Och som sagt, du skrev att du har kontakt med en läkare, vilket också är väldigt, väldigt bra, för då kan du få liksom tips och råd från dem. Och du kanske till och med vet orsaken till varför du inte liksom kan gå upp i vikt och sådär. Så det tycker jag också är jättebra, att du faktiskt har kontakt med en läkare. Mm, absolut. Så det är väl typ det som vi kan ge för svar. Förslag. Eller ja, förslag menar jag. Absolut, så hellre att äta något litet än att inte äta någonting alls. Ja, så ta med dig någonting till skolan i alla fall. Absolut. Sen kommer nästa mail här, och det är en tjej som är 17 år och hon har en pojkvän sedan 5 månader tillbaka. Och han jobbade och hon gick i skolan, och den enda tiden de hade att ses var på vardagar, på kvällarna då, och helger. Och hon frågar honom ganska ofta om de ska hitta på någonting, och han säger alltid att han ska vara med en kompis. Hans födelsedag kommer upp snart, och hon vill ju självklart vara med han, men han har sagt att han skulle ut på krogen med sina kompisar. Det står så här: jag älskar han, men älskar han verkligen mig? Och då tyckte vi ändå ganska lika, du och jag, att i ett förhållande ska du kunna kompromissa. Att det är viktigt att ha kvar sina kompisar, samtidigt som det är viktigt att ge sin flickvän eller pojkvän tid. Alltså det gäller ju att hitta någon balans. Ja. Så att man liksom kan både vara med kompisar och flickvän, eller kanske till och med båda. Ta med flickvännen eller då pojkvännen med sina kompisar. Absolut. Sen behöver man inte ta med flickvän eller pojkvän varje gång, utan bara någon gång ibland, så att hon eller han känner sig delaktig i ditt liv. Ja, utöver absolut. Liksom ni två, eran tid. Jag tror att han älskar dig, tror jag verkligen, men jag tror också att han kanske är lite rädd. För jag menar, han kanske känner att släppa han sina kompisar och är bara med dig, så förlorar han dem. Gör han vice versa, så förlorar han dig. Och som sagt, som Matilda sa, det är en balansgång det där. Vår tips är att prata med honom. Det är det bästa du kan göra, och det är så du kan få svar. Ja, säg hur du känner, om det är så att du känner dig lite undanglömd och inte lika viktig, så försök att prata med honom, och så kanske han ser det på ett helt annat sätt. Han kanske bara, oj förlåt, jag visste inte att du kände så. Så det är nog vårt tips, prata med varandra. Ja. Alltså det är nyckeln till hela förhållandet egentligen, att kunna prata med varandra. Absolut. Det är, för det är ju så man löser saker och ting och faktiskt kan komma överens. Absolut. Saker. Så prata med han och förklara hur du känner och att du känner som du gör. Och så får man hoppas på att han verkligen lyssnar på dig och vill inkludera dig i hans liv. Ja, det vi tänkte säga mer var att ni får gärna skicka in hur det har gått under de mejlen vi har svarat. Vi är väldigt nyfikna att höra hur det har gått. Ja, absolut. Och såklart så kan ni fortfarande skicka in mejl till framtida, ja, till framtida videos. Jag kommer skriva min mejladress här nere i infoboxen, så det är bara min. Slänga iväg ett mejl, men jag tänkte så har vi alla på samma. Får inte ens vara med. Nu går jag härifrån. Nej, men ska det gå? Ja. Och självklart så kommer ni vara anonyma, så ni behöver inte vara rädda för att vi kommer se ut era namn eller någonting, utan allt kommer vara anonymt. Så hoppas jag att ni tyckt om den här videon, och här kommer vår lilla kisse, James. Han vill också säga hej då till er och önska er en god jul. Om denna kommer upp innan jul, det vet jag inte, men gott nytt år i alla fall. Ja. Så jag hoppas att ni får så himla bra nu under jul och nyår, eller att ni har haft bra jul och nyår om den här kommer upp senare. Var rädda om er, ja, och varandra. Och ta hand om varandra och ge varandra komplimanger, eller vad säger jag? Jo, men gör det! James, så gör vi inte här. Men ni får så bra, så hörs vi i nästa video. Hejdå! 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 Vill du ha champagne? Får inte du dricka?